kika på internationella prejningssignaler. Jag tänkte nu kommer det hända grejer, för den har inte använt någon gång tidigare, inte jag i alla fall. Tänkte nu ska man stoppa upp och sen ska vi börja prata med varandra. I helt så kan bara köra. Och då försöker jag lägga ubåten i vägen, men det är rätt brett där. Så den här skepparen på boxerbåten, han manövrerar lätt undan. Och jag inser att det här kommer inte att gå bra. Jag begriper också att han styr kursen rätt mot U137. Och jag begriper att han är den som ska dra loss U137. Och nu gäller det att hindra honom från det. Jag hade inga sådana ord naturligtvis. Han hade liksom inte kunnat tänka igenom ett sådant scenario. Utan man fick agera ut efter bästa förstånd och med hjälp av, i det fallet, IKFN. Så det fanns en instruktion för krigsmakten under fred och neutralitet. En urgammal skrivning som levde en lång bit in i 80-talet. Med den som grund för det här att stoppa honom, trodde jag. Men han brydde sig inte om det, han fortsatte då givetvis. Fanns det väl säkert någon militär, skulle inte förvåna mig om det fanns en ubåtsofficer ombord också på den officerbåten. Så visste vad de skulle göra för att dra loss den här lite snabbt. Så det innebar att nu började racet mot U137 och vi ligger mellan utsiktarna och utlängan. Och den här rackarns boxerbåten visade sig då att han går en halv knop fortare än vad vi gör. Så han skulle då teoretiskt hinna först dit. Och då börjar vi ta fram och se om vi kan använda geografin på ett bättre och klokare sätt. Och då har vi grejer av det som jag pratade om tidigare lite, de här militärsjöporten. Som är mätta med och där ljudsiffrorna är lite noggrannare än i de vanliga civila sjöporten. Så vi vågar ta en genare väg. Och den fartförlusten som vi hade, den kompenserade vi på vägen då, så att säga. Så det innebar att vi skulle egentligen, om allting gick vidare nu, så skulle vi hinna först fram till 137 och kunna lägga oss i vägen här. För det var en ganska trång utfasad om han skulle koppla ubåten och dra ut den. Så det skulle han inte klara. Och det insåg han nog säkert. Så att vi jagar efter honom och dimman börjar komma lite lätt här ut. Så det innebär att jakten fortsätter på radar. Och vi skickar alarmrapporter efter alarmrapporter till örlogsbasen här. Om vad som är på gång och vad vi gör. Och det enda som då finns i närområdet i form av annat militärt, det är sånt här skolflygplan, SK-50, hotelldriven skolflygplan. Och det är rackarns planet, det får de till där, fotograferande. Så jag har fina foton av det här, men det var ju inte till någon glädje för att hindra honom för att fortsätta. Men skepparen på boxerbåten begriper att han kommer inte att komma först. Och det innebär att när han är i förlängningen på inloppsleden till U137 så girar han rakt väst mot Karlsson. Och vi efter skickar larmrapport efter larmrapport och kommer bort till Gåsveten ungefär. Då fick vi från Karlsson året då att avbryta det förföljande. Patrullbåtsdivisionen från Stockholm är på väg och kommer att ingripa enligt IKFN då. Det är sådana formella papperman eller signaler man skickar. Det visade sig sen, och kuriosa skäl här vill jag säga att den här patrullbåtsdivisionen, de fick det här sen. Men de uppfattade läget helt fel, så de sökte efter den här boxerbåten på andra sidan utklippan sen. Så den här boxerbåten kom i verkligheten att helt oantastat kunna gå inne på svenskt vatten. Sen gick den ut och anslöt till de örlogsfartygen som var på väg in. Och vi gick tillbaka och fortsatte enligt order som vi fick i order att göra då. Dök vid utklippan och nu börjar det närma sig kvällningen här. Satte igång och spanade med allt vad vi hade och det är så på en ubåt. Kommer man under vattenytan då och öppnar sig Pandoras ask liksom. Då kommer all information strömmande in ifrån hydrofoner, pingindikatorer som alltså registrerar aktiv sändning. Med mera. Vi fortsätter och spanar efter den här ubåten och upptäcker då en sovjetisk styrka som är på väg på andra sidan utklippan, men får då reda på att det är inte den som är intressant. Fortsätter spaningen, kommer sen fram
till den så kallade kriken, alltså där Tjolvattengräns kommer så nära Uranatäcksjö som möjligt. Där får vi då indikation på nästa styrka. Och det är, då är det kanske en jagare som ligger till ankat eller på väg att lägga sig till ankat där. Och lite upphetsad av den här utmaningen och vetskapen att man hade en bra besättning, så tänkte jag att nu ska jag hetsa upp den här jagarbesättningen. Då visste jag inte att det var chefen till Östersjömarinen som fanns ombord, en rysk general och annat så. Nu ska vi hetsa dem till lite ubåtsjakt. Och då gjorde vi så att vi gick upp och gick parallellt ändå till ankars, stabilt ankars. Gick upp parallellt på 50 meters avstånd, det är nära kan jag säga i vårt sammanhang. Och sen när jag var mitt för den här rackarns jagan, då tände jag mina landkort som jag hade. Och såg, kunde sen då i periskopet se att nu började man peka och greja, och man hade alltså upptäckt den här ubåten eller vad det nu var som orsakade de här stora gröna fläckarna som rörde sig i vattnet där. Det påverkar naturligtvis inte det beslut som amiralen där hade tagit. För det fick jag veta 10 år senare när jag som chef för marinens officersskola här hade utbildning av baltiska kadetter och träffade den lettiske marinchefen. Det visade sig att han 10 år tidigare hade varit ombord på det här fartyget och då tjänstgjort i amiralens stab. Och amiralen hade då gett ut order att klockan 3.30 går in och fritar ubåten med vapenmarkbåten. Det hade ingått i amiralens djävulska plan. Där man skulle börja med ett rätt så mjukt agerande först. Och sen kunna stötta upp det med vapenmarkbåten. Och man kan tänka sig då i förlängningen här att vi skulle nog inte ha klarat av om man hade kastat över trossen och sedan hävdat att det var en sjöräddningsoperation. Det fanns inga svenska resurser för en sjöräddning och man kunde från sovjetisk sida ha hävdat att den här ubåten och dess besättning var i nöd och fara. Och skulle Sverige på något sätt ha agerat mot det, då hade man resurser och kunde gått in med sina örlogsfartyg och styrt och ställt det till en annan lösning. Så vågar jag påstå, vi påstår att mitt hindrande då, eller vår besättnings hindrande av att den här oxelbåten kom in till Uranatäcksjö, det kom sen att gagna Sveriges hela den politiska utvecklingen som trots allt blev ganska positiv. Sverige framstod som en hårdsnackad och rakryggat land som hade blivit utsatt för en sån neslig handling. Ja, lite grann kring det här och... Jag tror att det fick utgångar med det här som hände under 83-84 som jag berättade om.